Då ska vi börja med att spela. Då ska vi börja med att säga våra namn. Jaha, okej. Okay. Jag heter Julia Frölich och jag kommer från Skene. Jag heter Alma Kar och jag kommer från Järnarp och jag är 13. Och jag heter Arne Risberg och kommer från Halmstad. 35 år. 25. 24 år. Och vi ska spela en låt som heter Emma. Och sjunga. Ja. Typ sjunga. Hej då!
Och nu så ska vi köra Vem kan segla?